Vad händer den här helgen? Ja, det är Saab-festival. Samling för alla tokar som älskar Saab från hela världen. Och det märks verkligen den här gången. Vi har folk från Nya Zeeland här, Uruguay. Det är ganska långt att resa. Vad är det som får dem att komma så långt därifrån och hit? Man kan nog säga att det Saab har sålts i världen så finns det en kärlek till Saab. Och vi tittar ju på Saab ur ett svenskt perspektiv. Det är folkhemssaben för oss och tjänstebilsaben. Men där vi har sålt bilar på exportmarknaden har Saabarna varit exklusiva. Så det har mycket större anseende än vad vi tror. Och det är det vi ser här nu på festivalen. Hur många kommer hit tror du? Det vet vi inte förrän det är färdigt. Och i och med att vi inte har föranmälan på det sättet. Men vi hoppas ju kunna vara uppe i det vi hade förra gången, 20 000. Det var ju trevligt. Det ser ju väldigt bra ut om jag ska vara ärlig, trots att vädret inte är det bästa.